Hej på er och välkomna till två adventskalenderöppningar. Det här är två stycken badbombskalender som gick att köpa på Lyko. Och jag tänkte istället för att göra två stycken video, för jag tror att de blir ganska korta, för att jag kan inte säga så mycket mer än att åh vad söt och gud vad gott det luktar, så tänkte jag att jag skulle öppna den här, för jag tror att det här är en perfekt present till folk som älskar att bada. Jag har ingen aning om vad som är i dem, men jag tänker att vi kommer öppna dem. Jag låter den stora stå här en sekund. Vi börjar med den lilla. Och jag kommer länka båda här nedanför i kommentarsfältet, eller nere i beskrivningen menar jag, om ni är sugna på att handla dem. Jag har alltså köpt dem på Lyko. Låt oss börja, och de låter ju rätt mycket liksom. Låt oss börja, som sagt, jag tror att de här kommer gå ganska fort. I första luckan så... Men det är ingenting. Men det är... Ja, det är papper eller? På insidan. Åh, vad jobbigt. Jag måste alltså riva upp. Ah! Åh gud vad jobbigt. Åh nej, vad ska jag nu göra av de här? De kommer alltså opaketerade. Åh, det här är en tvål tror jag. Jag kan inte säga vad det är i utan att spoila för mig själv, men det här luktar som en ros- och citrustvål. Spännande, spännande. Lite jobbigt att de kommer utan förpackningen, hörni. Jag får använda saxen till den här delen av den här videon. Åh nej, det är som ett... Alltså det är ju bra, men det är jobbigt för mig. Vad ska jag lägga alla de här? Åh, här är det en liten, liten bad... Det här kommer aldrig gå. Det är en liten badbomb. Mm, som luktar helt fantastiskt gott i ett hjärta. Alltså jag vet inte riktigt om de kommer, om de står i ordning här. Men i sådana fall var det här Roth Bath Creamer. Och det här är Strawberry Bath Creamer. Men de ser inte ut som två samma, av samma grej, men det spelar ingen roll. Vi fortsätter vidare. Vet ni vad? Jag vill att ni ska få se innehållet så att ni vet vad ni får. Men om vi ska gå igenom båda de här kalendrarna, så gör jag helt enkelt så här. Oh! Den här lägger vi här borta. Det är inte ofta jag gör så här med kalendrar kan jag säga. Oj, oj, oj. Här i var det fest. Så jag kommer helt enkelt bara, jag visar dem en och en, vad det finns för någonting. För det första så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olika hjärtan i den här. Jag ska visa allihopa. Åh. De luktar lite olika och har lite olika färger, det är någon blå och någon vit och rosa. Alla luktar liksom ganska standard badbomb. Supergulliga, allihopa hjärtan. Sen är det de här små tvålarna. Finns det lite olika, här är en till. Jag kan inte beskriva dofter, och här blir väl bara ett virrvarr av dofter, men de doftar olika. Den här är ganska tydlig ros. Det här är något lite sötare. Den här var fin tycker jag. Typ en grön. Den här luktar typ pistage. Det kan det väl tänkas att vara för att den är grön. Men någon typ av pistage. Så det här små, jag vet liksom inte om det är tvålar. Eller om det är, nu ska vi se här om jag kan få bort det här pappret utan att, om jag kan bli lite. De här som är, nu ska vi se. Det verkar finnas tre stycken olika saker. Jo då. Det här är tvålar. Som jag visar nu. Det här är Bath Mallow. Eller Creamers. Och de här sista, som jag inte har kommit till än, ska bara ta upp en, är typ, vad gott den här luktar, Bath Blasters. Så de tror jag är mer som badbomber. Så att jag tror att det är tre olika saker. Vattenmelon är det här. Vattenmelon tvål. Någon liten, jag vet inte vad det kan vara, men också en tvål då, såklart. Alla är samma här. Mm, det här luktar pepparmint. Mm, luktar jättegott. Vi använder faktiskt hårdtvålar hemma ganska mycket. Oh, den här luktar inte gott. Så det är ganska bra, och de här tänker jag inte ens ta upp, för de här kommer falla överallt. Jag vet inte hur jag trodde att det här skulle vara en bra... Jag vet inte ens hur vi ska röra den stora, men... Ja, det finns lite olika här i alla fall. Det är... Det ser ut som att det är choklad, det är lite jordgubb, det är lite sparkles, det är lite rosblad, alltså det är mycket här i. Gillar man att bada,
då kommer man att gilla den här kalendern. Den är inte jättedyr heller, så att den är en, det är en bra badkalender, stabilt. Och det här tror jag också att man kan göra, lite pratat om några andra kalendrar, att man kan köpa och bryta upp för att göra flera presenter eller flera egna adventskalendrar. Men det här var ju onekligen en flopp att öppna på video, I'm so sorry, men jättesvårt att göra. Det hade tagit hur lång tid som helst, så jag kan inte beskriva någonting. Jag undrar vad den här doften, den här ser ut som chokladkaka. Snälla, kom upp då. Ja, det här är choklad eller kakor och slag. Holy moly. Min systerdotter kommer bli lyckligast i världen av alla de här. Men det är som sagt tvålar, badbomber och bath fizzies. Jag ska visa dem i närbild sen. Det kanske jag gör nu, en liten närbild på själva allihopa. Så får vi se. Men då får vi helt enkelt fokusera på, inte den här, den lägger jag bort. Utan det här är Tinsel My Fancy Love Bomb 24 Day Bath och Beauty. Så att jag tror inte, oj den här har lossnat. Den här ska inte gå loss egentligen, den ska sitta fast där. Nej, ja. Lättare för mig att öppna. Ja, jag vet inte. Okej, låt oss börja med lucka nummer ett hörni. Vi behöver nog något typ av verktyg. Hoppas att de här är plomberade, det är de. Det är plast också här i, då ska vi se. I första så har vi, ja vad är det? Hur ska jag kunna berätta vad det här är för någonting utan fusklappen? Det här är en shampoo bar. Det är du, det kommer min systerdotters mamma att älska. Första är alltså en shampoo bar. Jag tror jag kommer få fusk titta på de här hela dagen. Åh, oh, what is this? Det här ser ut som mat. I nästa så är det en, oh my god, det ser ut som en cupcake med en snögubbe på. Och det här är då en Elf on the Shelf. Nej. Den kommer senare. Det här är The Little Snowman Bath Mellow. Ja, jag tror att det är typ som en badbomb. Inte helt säker. Någon kan säkert rätta mig, den här luktar jättegott. Kan inte beskriva vad, I'm so sorry. Det här är den sämsta kalenderöppningen sedan min kalenderöppningskarriär började. Lucka nummer tre, men gud. Bomb Foot Scrub är i den här. Men gud vad det här var välpaketerat. Det går inget bra nu, det här är en Dr. Foot Foot Scrub. Spännande, jag vill lukta, jag vill veta hur det luktar för någonting. Men det sticker ju igenom en så här eukalyptus standard, vad heter det, typ av doft på en fotkräm eller fotskrubben då. Spännande, det känns som att det var en bra mix av grejer i den här. I lucka nummer fyra så är det en badbomb, en stor sådan. Åh, den här luktade jättegott. Det här är, nu ska vi se om jag kan bli lite klokare på detta. Kan det vara den här? Nej. Jag vet inte vilken det är riktigt, det står bara som små bilder. Där nere kanske, Xmas Bath Blaster. Det måste ju också vara i badbombsfamiljen, eller? Lucka nummer fem. Där har vi en cupcake. Samma som den där lilla tomten skulle jag säga, eller den där lilla snögubben. Åh, den här luktade också så himla gott. Jag vill veta vad det här mallow är för någonting. För det måste ju vara vad det här är också. Snowflakes on your tongue, bath mallow. Undrar om jag ska ta mig en sekund. Jag har inte telefonen här. Jag vet inte vad det är för någonting. Ni vet bättre än vad jag vet. Lucka nummer 6. Där har vi ett litet, kanske ett litet läppbalsam kanske. Vi ska se. Åh, kom igen. Kan något samarbeta. I den så är det Apple Crumble Lip Scrub. Låter för att, åh. Luktar verkligen färskt äpple. Så himla gott. Bra mix av grejer hittills. Gud, det här kan vara perfekt. Jag hade älskat att få det här. Sen är det en tvål. Men gud, varför måste det vara ett plast? Det är för att en del saker är oskyddade. Det här är en grön tvål som luktar fruktansvärt. Vad luktar du för någonting? Du har ju ingenting på dig. Grönt. Ja, jag vet inte vilken det är, men det är i alla fall en tvål, det kan jag berätta utan att läsa instruktionsboken. 8 har vi över här, och där är en till lip scrub tror jag, eller det är samma förpackning som lip scrub i alla fall. Det är lip balm, tinted lip balm i spiced cranberry. Älskade de här förpackningarna, jag vill öppna dem, men det är tråkigt om jag ska ge bort dem. Jag kanske får offra en för jag vill se hur den ser ut på insidan. Kolla.
Jättegullig. Okej, okay, I love that for us. Lip scrub och lip balm. 9. Jättebra mix till. Så jag kommer inte riktigt ihåg vad den här kostade, men den var inte jättedyr. Här har vi en till tvål. Och det här är en pepper. Gud, den luktar också jättegott. Det här var samma, det här måste nog vara samma företag. Inser jag nu. Där är i alla fall en tvål. Mm. Så nice. Tio är vi nog på. Cranberry står det på den här. Den är också plastad. Det ser ut som att man kan dela den i två. Det här är en cranberry shower mixer. Det här tror jag är en sån, det är som en badbomb fast för duschen. Så man håller den under duschen liksom. Det här luktar så gott. Mm. Gud, jag vill äta de här grejerna. Gör inte det, det är farligt. Det här måste vara den mest, ja, jag vet inte ens vad det här är för någonting. Jag ber om ursäkt, är det nu min kalendersäsong är över eller? Vi har B. Åh, den går att hänga. Det står ett B på. Mm. Det här känns som att det här är typ ett balsam eller solid shower gel. Let it be solid shower gel. Mm. Roligt, den skulle jag kunna tänka mig ha. 12. Oj, oj. Hand treatment. Hand in the cookie jar. Hand treatment. Lägg av, jag måste. Det spelar ingen roll vad någon annan tycker. Den var plomberad här också. Gud, hand in the cookie jar. Handkräm i alla fall. That is really nice. Hand cream. Riktigt bra mix av grejer. Jag undrar vad den här kostar. Jag kommer fan inte ihåg vad jag betalade. Åh, där har vi den lilla söta elven. Elf. Elf on a cupcake. Mm, du luktar jättegott, elven. Bath mallow. Så badbomb igen då. Luktar jättegott här. Eller badskum kanske mallow är då. Och så bläst det badbomben då, tänker jag. Det måste ju vara någon skillnad på dem liksom. 14 eller? Är du 14? Yes. Tvål. Har vi i lucka nummer 14. Luktar också fruktansvärt. De var inte bra på att göra tvålar kan jag säga nu. Det kanske bara jag som är kinky. 15 har vi en till blast. Alltså en badbomb. Och de är fan stora alltså. Mm, den här luktade godare. Det här var Joy to the World Bath Blaster. Pew pew pew. I love some of that. Jag älskar storlekarna på grejerna. Det här är en så bra mix hittills. Om du har någon i din familj eller kusin eller whatever. Så, det är väl familj för sig. Kompis, whatever, som gillar att bada. Då är den här bra kontexten tycker jag. Jag kommer som sagt länka kalendern här nere för att vi vill se priset och så på dem. Det här är en röd badbomb, blaster, bath bubble bath blaster. That's nice. 17. Också det. Älskar att det är många badbomber. Det här luktar också jättegott. 17 är lite svårt att veta vilka som är vilka. Ja, det står bara bath bubble blaster. Alltså de här är verkligen i så bra storlek. Alltså bara såna här grejer. Alltså de enda i Sverige, vad jag vet, som säljer såna här typ av badbomber är Lush. Och de kostar liksom 60-100 spänn styck. Och det är fan dyrt. De här kommer min systerdotter 100% att få och hon kommer 100% att dö. Och hennes föräldrar kommer 100% att döda mig för att hon måste bada varje dag. But that's fine. 18 har vi en till tvål. Och den tvålen luktar ganska gott. Fräscht. Väldigt fräscht. Jag kan inte beskriva doften. Jag ger upp. Det är ingen idé. 19. Den här kalendern ser ju bra markerad ut i alla fall. Jag har ju gett upp för länge sedan. Och nej. Här öppnades en tvål också. 23 var det. 23 är alltså också. Åh. Den här luktar jättegott. Mm-mm. Men nu är vi alltså på 19. Jag har gett upp för det här laget. Min karriär är över. Åh, vanilla. Mm. Den här doftar vanilj. Den här luktar så gott. Det är också en sån här shower badbomb typ. 19. 20 är här uppe. Ja, jag har gett upp. Åh, det är en till sån här gullig som jag tror är som ett badskum. De här var verkligen så söta. Alla ser ut som små cupcakes. Åh. Det här är varm choklad med. Mm, det här luktar som en. Mm, varm firebolt. Det är kanelen är 100%. Åh, jävlar. Jag är ju tvärallergisk så jag ska inte lukta på den mer.
men excited. 20 har vi här nere. Och i 21 menar jag, förlåt. Och 21 är också en sån här cupcake. Åh, sött luktar den här. Super nice, super nice, super, super nice. 23 öppnade jag ju. 24 är det inte dags för, va? 22, sen är det 24. I lucka nummer 22 så är det en grapefruit och nektarin body polish. Så helt enkelt en skrubb för kroppen. Superhärligt, jag älskar allting som man sitter och gör. Grapefruit, nektariner, lime, citron, så nice. Bra att jag börjar rabbla citrusfrukter som att ni inte vet vad det är. But that's fine. Och sen sista luckan är då 24 och det är en tvål som luktar gott också. Jag har gett upp det där med tvålar, hörni. Okej, förlåt för en otroligt katastrofal video. Jag vet inte vad jag håller på med idag. Men det var dem. Alltså det här är en jättebra, båda är jättebra kalendrar för den badälskande. Alltså löjligt bra. Den här kommer man att älska om man gillar att bada. Och det är typ bara badgrejer, väldigt lite annat, lite så här läppprodukter och handkräm liksom. Och det tycker väl de flesta är roligt, även den yngre generationen. Så ja, de är bra. Jag kommer lägga reklamlänkar här nere för ändå, om du har kommit igenom så här långt ens, det är fan inte säkert alltså. Så tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att kika på de andra också som är lite mer strukturerade och jag har lite mer koll på vad jag gör. Så ha en bra dag, så syns vi igen i min nästa video.